Så här att, det är det som finns, det är bara dela. Sen jag kom till farmen, så mitt mål har varit att få de här klara uppdragen att få de här djuren. Ja, självklart. Och jag har jobbat, ja, men jag har jobbat stenhårt för det här. Och jag börjar tycka att det här är en jävla lek. Faktiskt. Jag har lust att skita och arbeta jag också. Alltså vi har sågat upp de här pelarna som vi har tagit i. Och vi har spettat dem så de ska gå ner i marken. Och sen så var det jätteviktigt med vatten. Då sa ju du Amanda åt oss. Det var på eftermiddagen 4-5. Då har det gått alltså 8-10 timmar. Jag vill säga så här då. Tycker ni att ni har presterat? Ni har gjort mycket idag. För då, alltså är, ni fan, då är ni på fel ställe. Då ska inte ni snickra någon mer. Fattar alltså, du? När du är klar med ditt lilla jobb som jag tycker. Då ska vi ansluta dit upp. För det har vi jobbat 2-3 dagar. Ja, gjort också. Ja. Därför så, om jag med facit i hand så skulle vi ha gått och hjälpt dig med det. Då hade vi varit halva gärskor varit klar idag. Men är ni alltså sura på oss för att vi är dåliga? Nej. Alltså, men för så måste det bara... Flera gånger sa han att vi hade dragit ner 3 pinnar i marken typ. För det första var det dubbelt så många pinnar och sen hade vi gjort alltså, massa andra grejer. Hämta vatten och hit och dit. Det känns som att det han högg på det var ju att vi var dåliga liksom. Han blev sur för att vi var så dåliga och det är liksom inget man kan hjälpa. Om man bet måste man be om hjälp. Yeah. Vi har bara 2 dagar på oss. Yeah. Men vi har ju verkligen kämpat. Då skickar inte du dem på en snickerijobb mer. Ni är på fel ställe. Du ska kanske vara i köket och städa här inne. Ida och speciellt Fanny försvarar sig att de hade jobbat hela dagen med den här pinnen. Jocke, vi var de sista som var ute här nu. Ja, nu ja. Men ni är inte klara än på en hel dag. De förstod inte vad jag menar. De tyckte att man hade gjort bra ifrån sig den dagen. Ja. Du har sagt nu det är Wallander. Ja, jag skriver under på det så också. Bara för att det är Jocke som skriver, ja, tar inte det personligt för Jocke. Nej, det är precis vad alla här inne har tänkt. Stöttning. Utan Jocke har reagerat. Mm. Det Jocke stör sig på det är att det är alltid ett stort, tungt uppdrag. Och de uppdragen är liksom, som en självklarhet landar på Jocke och mig då. Jocke kände bara så här att när vi har byggt farmen så kommer de att fimpa mig. Så först är man med i grovjobbet och sen åker man ut. Och den situationen tror jag han fruktar.